här är inte någon glädje alls i den här bilden, kan jag säga på en gång. Det här hade han aldrig gått med på under normala omständigheter. Det här med handen i byxfickan framför de andra bredvid presidenten, slipsen på sniskan och oknäppt kavaj. Man kan säga att nonchalansen är väl rätt så påtaglig. Det ska signaleras att någon tycker att han är märkvärdigare än andra. Och det har inte han med valspråket att verka utan synas valt själv på något vis. Nej.